Hej på er allesammans och varmt, varmt välkomna ska ni vara till Bingolotto Express. Jag heter Fredrik Wingbro och de kommande 20 minuterna ungefär så kommer vi bjuda er på tre rafflande bingospel. Vi har ju extra vinster utöver det. Och givetvis, om ni får bingo i något av våra tre bingospel så har ni chans på Express Julia. Vårt härliga finalspel där man alltid har chansen på högsta vinsten 50 000 kronor. Inte fy skam. Idag är det den 4 januari och vi säger grattis till Rut också som har namnsdag idag. Stort grattis där. Och dessutom är det ju världshypnosdagen också. Bara en sån sak kommer vi prata lite mer om sen. Men först och främst vill jag passa på att säga hej till dagens tekniker som jag inte har sett år 2022. Det är första gången här. Hej Gustav. Ja men tjena tjena. Hej, allt bra med dig? Jättebra med mig. Ja, och alla spelen, de är laddade och klara och allting. De är laddade och klara. Ja men det är ju strålande det, verkligen. Jättebra det. Och hur har ni det i chatten? Jag är lite nyfiken på vart ni sitter någonstans. Vart sitter ni någonstans i landet? Då har vi Alevi i Huddinge, vi har Emil B i Hallingsås, vi har Vetlanda har vi, vi har Svenshögen, Mora, vi har Vara, Klågerup, oj, Spanien, stod det där? Härligt den som är i Spanien. Stockholm har vi, Partille, Strängnäs, Klippan, det är nere i Skåne, jag är ute och seglar, Tonnes Hede, Skövde. Ja, vi har ju mängder med platser, förmodligen hela Sverige. Är det någon som är från, ska vi ta då, Sundsvall? Det är jag lite nyfiken på också. Om det är någon som är från Sundsvall så ska jag hålla lite extra utkik. Nej, det verkar inte som vi har någon från just Sundsvall idag. Vad himla typiskt. Vår lottbutik har öppet en liten stund till fortfarande. Så har ni inte köpt lott, passa på och gör det. Varje lott kostar 25 kronor. Och är det första gången ni är med oss här idag så behöver ni inte oroa om ni inte ser era lotter. De kommer komma upp per automatik sedan när det drar igång helt enkelt. Timrå hade vi en mil norr om Sundsvall, men då är du nog närmast Bäverhöjt. Då ska jag hålla lite extra koll på dig. Jag håller inte med på dig någon annan. Jag hoppas alla får bingo ikväll. Det är såklart att jag gör. Men om det blir så, det kan vi bara ta reda på genom att spela bingo. Så nu tycker jag att vi tar och sätter igång här med ettans bingo. Och där är ju högsta vinsten 1000 kronor. Nu lutar vi oss tillbaka så säger jag stort, stort lycka till allesammans. Och vi inleder med Bertil 11. Etta, etta. Olof 75, sjua, femma. Olof 72, sjua, tvåa. Gustav 49, fyra, nia. Tistel är från Sundsvall. Ja, då hade vi någon från Sundsvall ändå. Bertil 9. En enkel nia. Bertil 14, etta 4. Bertil 10, etta 0. Ivar 25, tvåa 5. Niklas 44, 4 4. Ivar 29, 2, 9. Där kom första hjärtarna här från Malin S och Sunbridge. Niklas 38, 3, 8. De som gör ett hjärta de har alltså fyra i rad och hör det här hjärtljudet. Gustav 55, 5, 5. Ivar 18, 1, 8. Hon rasslade på med hjärtsymboler här. Kul! Gustav 48, 4, 8. Gustav 52, 5, 2. Ivar 16, 1, 6. Olof 71, 7, 1. Och där tar vi en paus. Passa på då om ni har flera lotter än en att swipa igenom dem och titta igenom hur ni ligger till på dem alla. Och som sagt, hör ni ett hjärtdunk, ja då har ni alltså bara en ifrån bingo. Och nu håller vi tummarna för att jag får läsa mycket bingo i chatten när vi nu tar kvällens första bingo i mål. Niklas 41, 4, 1. Gustav 60, 6, 0.
Olof. 64 64. Blir det bingo på de röda dagarna i veckan, undrar Jesper R. Jag ska svara. Okej. Okay. Ska vi se här då. Om det har hänt någonting. Då ska vi försöka ta och titta till vad det är som kan ha gått galet här. Vi har en teknik som tittar på detta här. Gör så att vi ska vi ta och... Det går inte att trycka. Nej, vi har lite tekniska problem här just nu, men vi hoppas komma underfund med de här alldeles strax. Ska vi se om de löser det här. Var inte orolig. Vi hoppas på att det ska flyta vidare här nu alldeles strax. Nej, det är inte kul, men det är så med teknik. Ibland så funkar den, ibland så funkar den inte lika bra här. Så vi hoppas att det flyter på här. För mig går... Ska vi se om nu... De får till det här. För mig går autorutten, står det där på Jesper R. Ja. Nu ska vi göra ett försök här och se om vi kommer igång här igen. Då har vi Bertil 4. En enkel 4. Bertil 15. Etta 5. Olof 64. 64. Olof 67. 6-7. Ivar 22, 2, 2. Ser det ut som allting flyter på bra? Härligt. Och där var då dagens första bingo avslutat. Misa fick bingo där. Stort grattis till dig. Vi beklagar att det blev ett litet hack här, men trevligt att vi fick det på rulle igen i alla fall. Grattis alla ni som vann, ja precis. För har ni fått bingo här nu, ettans bingo, då har ni chans på Express Julia som kommer efter treans bingo. Ska vi göra så att vi tar och tittar på några vinnare här ifrån ettans bingo. Då har vi Anar H, vi har Biggan och vi har Malin V som var några utav vinnarna. Bland alla er som fick bingo här i ettans bingo så har vi också en extra vinst på 500 kronor. Och den vinsten går till... Den går till Biggan från Edane. Biggan från Edane. 500 kronor rätt in på spelkontot. Stort grattis. Alla vinster från kvällens bingospel till er här delas ut eller betalas ut på era spelkonton så fort det här programmet är avslutat. Ja, alltså idag är det ju då världshypnosdagen. Och vad är det för dag då, tänker ni? Jo, det är ju en dag för att uppmärksamma alltså, de positiva effekterna som hypnos kan ha inom exempelvis medicinen då. Bland annat då för de som har fobier så jobbar man mycket med hypnos för att bota detta. Och vi kommer prata mer om fobier och sådant lite senare i programmet där jag kommer testa lite på fobier. Nu är jag nyfiken på så här, har ni några fobier som ni vill dela med mig? Det här var ett spännande att höra faktiskt. Jesper R skriver ormar väldigt snabbt där, solen är rädd för spindlar. Jag själv kan erkänna det att ost är jag rädd för. Inte vanlig ost, men alltså vaxet på osten, det kan inte jag ta i. Nitlotter, ja, det var bra där. Då har vi larver också, skorpioner, Rebecka L, grönsaker. Ja. Nelly A, metall, oh! Lite läskigt. Lily Ann, höjdrädd. Francis, kackilackor. Linus B, bita i garn. Åh, jag förstår vad du menar där. Råttor, säger Juanita. Oh, för havets mörker. Åh, oh, herregud. Jag öppnade en stor damm här, men jag är jätteglad att ni delar med mig i alla fall. Vad vill säga. Träsmörknivar och hajar och aluminiumfolie och allting. Ja, det finns många fobier. Någonting vi inte har fobi för någon av oss här i alla fall, det är att spela bingo. Och det ska vi fortsätta göra nu med tvåans bingo. Och där är högsta vinsten 2500 kronor. Nu håller vi tummarna för att allting flyter på som det ska. Och jag säger stort, stort lycka till. Gustav 57. 5-7. Bertil 7. En enkel 7. Niklas 40. 4-0. Ivar 24. 2-4. Olof 71. 7-1.
Bertil 1. Enkel etta. Olof 61. Sexa etta. Niklas 45. Fyra femma. Ivar 29. Tvåa nia. Niklas 39. Trea nia. David S och Elise börjar närma sig bingo här nu. Gustav 60. Sexa nolla. Niklas 32. Trea tvåa. Gustav 54. Femma fyra. Gustav 58. Femma åtta. Ivar 21, tvåa etta. Bertil 8, en enkel åtta. Grattis Alicia som får bingo. Olof 73, sjua trea. Bertil 10, etta nolla. Niklas 44, fyra fyra. Gustav 47, 4, 7. Niklas 34, 3, 4. Bertil 2, enkel 2. Tar vi kvällens andra paus här. Jag insåg det, Gustav, jag hann inte fråga dig. Har du fobi för någonting? Ja, spindlar gillar inte jag. Nej, men det var många här också. Jag förstår dig. De är lite, lite oberäkneliga i alla fall. Något vi kan räkna med det är att siffrorna kommer rulla på som de ska nu när vi går vidare med tvåans bingo. Olof 68, sexa åtta. Ivar 19, etta nia. Grattis Misa. Bertil 6. En enkel sexa. Olof 62, sexa tvåa. Gustav 48, fyra åtta. Och Linnea och Ana och Viana och Anki. Många som får bingo nu. Niklas 41, fyra etta. Och där, hörni, var tvåans bingo avslutat. Kristina B fick bingo också. Stort grattis till dig. Och ni grattar i chatten. Mycket trevligt. Lisbeth A var nära, men inte riktigt verkar det som där i alla fall. Som sagt, grattis alla ni som vann här i tvåans bingo. Vi tar och tittar på några av er, tycker jag. Då har vi Kristina B där, 250 kronor. Victoria G, Dan S och Daniel S som var några av vinnarna här i tvåans bingo. Vi har ju även här en extra vinst på 500 kronor. Och ska vi se vem som tar hem den. Det gör Tanja R från Finspång, eller Finspång. Stort grattis till dig, Tanja R. Ja, vi pratar om hypnos och vi pratar om fobier. Och nu tänkte jag därför då ta och kolla om ni har koll på några fobier helt enkelt. Så gör så här, stäng ner chatten för det kommer dyka upp klickbara alternativ som ni kan trycka på. Så ser vi här hur ni löser det här lilla fobi-quizet. Vad räds man för? Och här kommer då första frågan. Vad räds man för om man har följande fobi? Arachnofobi. Och alternativen är... Ska vi se. Är det ormar, spindlar, alkohol eller papper? Tryck på det svaret ni tror är rätt. Arachnofobi alltså. Ja, då ska vi helt enkelt göra så att vi tar och tittar på vad ni har gissat på. Och merparten av er, 34%, gissade rätt. Spindlar är det som är arachnofobi. Precis. Överdriven och irrationell rädsla för spindlar. Helt rätt. Bra jobbat där. Vi tar nästa fobi på en gång. Och det är... Fobofobi. Fobofobi. Vad är man rädd för om man lider av fobofobi? Alternativen är... Är det telefoner? Är det leksaker? Är det fobier? Eller är det clowner? Tryck på det svaret ni tror är det rätta när vi pratar om fobofobi. Ja.
Ska vi se om ni knäckte den här nöten också. Ni har svarat så mycket som 35% har sagt att det är fobier, och det är faktiskt helt rätt, precis. Rädslan för fobier, en fobi för fobier. Många som trodde att det var telefoner också, ni tänkte kanske phone där, och det var smart tänkt för att säga. Än så länge har merparten av er klarat av det här. Vi tar en fobi till tycker jag. Vad är man rädd för om man lider av charofobi eller karofobi? Alternativen är man rädd för att sjunga, för att ramla, för att skratta eller för att dansa? Charofobi. Klicka på det svaret ni tror är rätt. Och nu är jag nyfiken här. Hur har ni gissat? Ja, 36% trodde att det var ramla, men faktum är att charofobi är rädslan för att dansa. 22% av er visste det, och ni som sett mig mellan dagarna inser att jag inte lider av just den sjukdomen eller den fobin, men jag har andra fobier definitivt. Bra jobbat hörni, får man lov att säga. Jag tror ju att alla vi faktiskt är rädda ibland. Det är ju inget konstigt med det. Och därför har jag valt en låt här till treans bingo i det temat. Skriv i chatten under bingot om ni kan lista ut vilken låt det är vi spelar. Men nu är det dags för treans bingo, där högsta vinsten är 5000 kronor. Jag säger som alltid stort, stort lycka till. Och vi inleder med Bertil 11, etta, etta. Olof 64, sexa, fyra. Bertil 13, etta, trea. Gustav 58, femma, åtta. Hej på dig, Duttman, snyggt namn. Niklas 38, trea, åtta. Bertil 4, enkel 4. Olof 71, 71. Rebecca L är något på spåren. Ivar 29, 29. Niklas 36, 36. Francis säger Karlsson på taket, och nu är vi ännu närmare, ja precis. Bertil 8, jag tror det är på Karlsson på taket faktiskt. Ivar 18, 1, 8. Niklas 39, 3, 9. I pausen avslöjar jag vad låten heter. Niklas 34, 3, 4. Ivar 26, 2, 6. Bertil 6, enkel 6. Snyggt där Rebecka. Olof 66, 6, 6. Vem är inte rädd ibland heter låten, ja. Olof 75, 7, 5. Om mitt banasinne inte helt ute och cyklar så är det från Karlsson på taket. Ivar 25, 2, 5. Niklas 37, 3, 7. Ivar 16, 1, 6. Och där tar vi kvällens sista paus. Ja, Karlsson på taket, han led ju inte av höjdskräck med tanke på hur han bodde i alla fall. Och lillebror, ja, han var nog lite rädd första gången han flög med Karlsson, men det gick ju bra till slut. Nu ska vi se om det flyger för er när vi nu tar treans bingo i mål. Bertil 12, etta, tvåa. Gustav 53, femma, trea. Olof 69, sexa, nia. Niklas 42, fyra, tvåa. Grattis Rita G. Niklas 31, 3, 1. Gustav 56, 5, 6. Bingo på gummisnoden, bra namn. Olof 65, 6, 5. Ivar 27, 2, 7. Grattis David S. Och Emil B. Gustav 52, femma, tvåa.
Och där var kvällens tredje och sista bingospel avslutat. Stort grattis alla ni som fick bingo här i treans bingo. Har ni inte fått bingo ikväll, häng inte läpp för det. För efter vi har snurrat på Express Julia så har vi fem vinnare som vinner varsin ny lott. Och det kan ju bli just du. Men innan vi gör någonting annat så tycker jag vi tar och tittar på några vinnare härifrån treans bingo. Och då hade vi Rita G från Linköping, Moise Märsta, Hassan A. Var det du som fyllde år, Hassan? I sådana fall säger vi grattis på födelsedagen igen från Malmö. Magan M från Nässjö och Lena E från Sala. Stort, stort grattis till er. Är det nu så att ni har fått bingo i något av våra tre bingospel? Var beredda nu, för det är dags för Express Julia. Som rullas in här och ställs på sin plats. Ja, Express Julia, där ni har chans på 50 000 kronor om ni stannar på det här lila fältet. Vi har även 2 000 kronor, vi har 5 000 kronor, vi har massor av 1 000 kronor och en 500-ring också. Vad det blir, det tar vi reda på här och nu. Jag var här på nyårsdagen och då gick den ju ut. Då gick 50 000 kronor ut, så jag hoppas ju att jag har fått in en bra snärt i mitt snurr. Ha den så det orkar ett varv till. Kom igen då! Det blir 1 000 kronor. 1 000 kronor kommer gå till en av er där hemma. Och den det är, det tar vi reda på nu. Kevin R. från Malmö. Stort grattis till dig, Kevin R. Du vinner 1 000 kronor ikväll på Express Julia. Gud vad härligt. Perfekt, bara sådär va? Rätt in på kontot en tisdag kväll. Aldrig fel. Grattis säger de här också. Jättehärligt. Vi har ju också fem vinnare som vinner varsin ny lott och de tar vi och kikar på här nu också. Då säger vi grattis till Sabri B, Marlon, Kalle V, Görel B och Mårten K. Grattis till er. En ny lott som ni kanske förslagsvis då vill använda imorgon, för då är vi här igen. Jag såg att det kom en fråga här. Är det bingo alla röda dagar också? Jajamensan. Vi spelar Bingo Lotto Express precis som vanligt måndag till torsdag klockan 19.00. Vad gjorde du på nyår förresten, Gustav? Vi har inte hunnit prata så mycket. Då var jag faktiskt med ett par vänner åt middag och spelade sällskapsspel. Ja, härligt, vad härligt. Men nu är du här och spelar Sveriges största sällskapsspel med oss istället. Och det är vi jätteglada för att ha dig här igen. Tack så jättemycket för att ni har varit med och spelat. Ni vet ju att allt överskott från det här lotteriet går ju oavkortat till Svenskt Föreningsliv. Imorgon, ja, då är jag här igen klockan 19.00 och då är det ju 13-dagsafton. Så det är det programmet kommer handla om. Tills dess önskar jag er en underbart härlig kväll, så syns vi imorgon igen. Ha det bäst, ingen protest, häst!